Ja, återigen välkomna tillbaks. Vi fortsätter livesändningen här från fotomässan i Älvsjö i Scandinavian Fotos monter. Och nu har vi med oss Elin Kero. Välkommen hit. Tack så mycket. Och du, jag kallar dig för retuschör, fotograf och bloggare helt enkelt. Mm. Ja. Hur länge har du hållit på med bloggen? Bloggen har jag hållit på med i snart 10 år. Nästa år är 10 år. Så det är sjukt länge. Jag funderar lite på hur jag ska fira mitt 10-årsjubileum nu, men jag har inte kommit på något bra. Har du gått tillbaka och tittat på de första inläggen någonting, eller? Ja. Är det pinsamt? Eller? Alltså det är kul, för att man, hela min fotoprocess är liksom sammanfattad i min blogg. Man kan se hela, alltså från det att jag första gången skaffade en kamera tills idag, liksom, så allt finns dokumenterat. Hur kom du in på det med foto? Det började med att min mamma och min mormor har fotat mycket analogt. Alltså inte professionellt överhuvudtaget, utan bara för att de tycker det är kul. Och jag tyckte det var spännande med kameror. Så jag bara, hur funkar det här? Och, sen gick jag någon kurs på gymnasiet man kunde välja till. Så gick jag fotografisk bild. Och sen så började jag läsa grafisk design. Och då fanns det också en så här kamera. Det var någon kamerateknikkurs som egentligen var så jätteoinspirerande. Men på något sätt så blev jag jättetaggade där. Jag bara, måste skaffa en kamera, måste börja fota och så var karusellen igång. Och sen har du ju faktiskt jobbat hos oss också. Ja. I 4 år. I fotobutik till och med. Ja. Bankeryd? I Bankeryd. Ja. Eller jag var inte säljare utan jag jobbar med social medier och kundsupport och lite sånt här. Hur var det tycker du? Helt annorlunda mot nu. Helt annorlunda, ja. Nej men det var kul, alltså det var verkligen någonting, alltså ett steg på vägen tills dess jag idag, så att det var trevligt. Och det du har gjort innan, du har studerat både retuschering, eller hur? Mm. Har du studerat någon foto också? Nej, det var bara retusch. Bara retusch. Det var en period som jag hade tröttnat lite på foto. Jag trodde att jag kanske inte skulle kunna jobba med det. Och så kände jag att, vad ska jag göra? För att jag vill jobba med bild, men jag visste inte riktigt på vilket sätt. Så jag bara, det finns retusch, hade jag fått höra av någon kompis då. Så att jag bara, måste söka det. Så började plugga det och det var ju hur kul som helst, men samtidigt så kände jag hela tiden att jag saknar det här med foto, så att nu gör jag både och helt enkelt. Hur hittar du inspirationen i ditt fotograferande? För det är där du måste kanske fiska upp bilderna själv eller vad man ska säga. Ja. Så hur bär du det åt där? Det kommer från allt möjligt, men just nu så är det väldigt mycket rörlig bild som jag tycker är väldigt kul. Dels att få känna, alltså feelingen som man kan få rörlig bild och försöka få till det med stillbild också. Men också så här, gradingen som är i film. Jag gillar det och liksom, jag tycker det är oftast väldigt snyggt gjort. Jag vill typ applicera det på mina bilder och få till ungefär samma stämning som jag får när jag tittar på någonting rörligt. Så, här. Så mycket rörligt. Men också andras bilder såklart. Pinterest. Mm. För när man läser din blogg så är det ganska temabaserat, både färgmässigt och vad du fotograferar. Mm. Brukar du hugga ett tema och nu ska jag gå ut och göra det här, eller blir det mer bara? Det beror lite på. Alltså just till bloggen, om det inte är någonting, det kan både vara någonting som inte alls är planerat, jag bara går ut för att jag vill fota liksom. Eller så är det någonting som jag kanske har någon i alla fall lös plan, ungefär vad jag vill göra, men jag gillar att ha inte allting helt planerat, utan jag har det lite löst planerat. Jag vet vad jag behöver för rekvisita eller liknande. Och sen så arbetar jag med det som finns runt omkring mig. Alltså, för att liksom sätta det sista på plats. Och sen kliver du in till datorn med det och då är det retusch som kommer in. Ja, och det är ungefär samma sak där. Ja. Att jag får någon sån känsla när jag bara lägger in bilderna så här. Så kommer det bli en bra helhet, typ. Och för de som inte vet vad det här lite kanske konstiga ordet betyder, vad gör en retuschör? Det är ju inte bara att plocka bort blämmor och sånt. Det är inte att göra folk smalare, som folk tror heller. Utan det är liksom att få, alltså göra en bild, rena en bild ska man kunna säga. Liksom, sätta en sista touch och rena. För jag tänker, och när jag tittar på dig här till exempel, alltså det är inte så att jag ser dig i full upplösning, liksom varenda liten defekt eller så som du har, utan du rör på dig, man ser liksom en helhet liksom av dig, och det är samma sak med retusch. Man retuschar en bild eller redigerar en bild för att man ska få den här, mitt mål i alla fall, att när jag retuscherar en bild så ska det bli som om jag tittar på dig. Det ska vara så pass ren som jag uppfattar dig liksom i verkliga livet. Så, om du fattar vad jag menar. Ja, absolut. Ja. Absolut. Och sen har du ju din blogg då, som sagt, där du har en liten fotodel också, eller kanske inte bara liten, den är ganska stor. Mm. Vad är den vanligaste frågan du får av dem som läser din blogg om ren kamerateknik då, om vi skulle gå in lite på det? Vilken kamera de ska ha, vilken objektiv de ska ha till diverse olika saker. Vad svarar du då? Att det är jätteindividuellt.
att det är jättesvårt för mig att svara på oftast. Och just nu, det har varit väldigt mycket frågor, så jag försöker... Ja, det var ju enkelt när jag jobbade på Scandinavian. Liksom, för då var man ändå insatt i allting. Man visste vad det fanns för nya grejer. Nu läser inte jag på det sättet, utan jag kollar bara produkter som jag är intresserad av. Så det gör ju att om folk vill att jag ska tipsa om saker så blir det lite svårt. För att jag kollar inte på kameror som är nybörjarvänliga till exempel. För det är inte min genre. Alltså det är inte den typen av utrustning som jag är intresserad av. Så det är lite svårt, tycker jag, att svara på nybörjarfrågor på det sättet. Hur pass viktig är själva tekniken för dig när du fotograferar? Inte alls. Det är bara att gå ut och köra. Alltså, du står ju här med Mark 4, men alltså, jag har ju ändå bara ett objektiv egentligen som jag kör hela tiden. Jag har bara Mark 4 och en 35 på, och sen så behövs det inte så mycket mer. Och man kan ju ha reflexskärmar, och man kan ha filter, och man kan ha hur mycket som helst. Men jag tycker det skönaste är bara kameran och objektivet, och sen så göra vad man kan med det. Mm. Och sen, du använder ju Mark 4 som du säger. Sen så använder du ju även en Olympus-kamera också, om jag har förstått det rätt. Eller jag har haft den på långtidslån, så nu har jag den inte längre. Okay. Så jag är väldigt ledsen. Om du jämför dem mot varandra, när är den ena bättre än den andra, och när skulle du använda dem? I vilken situation? Alltså nu är det så att jag känner att min Mark 4 till exempel, att jag är väldigt nöjd att ha den till det jag jobbar med. Alltså när jag jobbar med kunder och när jag gör lite så här mer avancerade plåtningar som ska vara till min portfolio och sånt. Men när till bloggen, när jag ska liksom, jag dokumenterar mycket min vardag och sånt här, och då blir det lite klumpigt att bära med sig den här stora, så då är den perfekt. För jag menar, det är jättebra kvalitet i en jätteliten kamera, så att vad mer kan man önska sig? Om vi fortsätter på grejer du använder, det kanske blir lite tekniknördigt, men, ja, men det är ju dels därför vi är här lite grann med fotomässan. För att du har ju stått i Wacoms monter fram till nu. Och där använder du gjorde just en video om fördelar att använda en platta mot att använda en datormus. Vad ser du där för de som inte har sett din video då, som fortfarande sitter och målar på med en datormus fortfarande? Varför ska man gå över till en platta istället? Därför att, det är svårt, jag har gjort en 10-minuter film om varför man ska välja en platta istället. Så det är jättesvårt att sammanfatta det på några sekunder. Men alltså, vad är för dig då, i en mening? Varför använder du det? Ja, men det är så himla bökigt att sitta med mig, så jag blir frustrerad om jag typ har glömt. Jag har ju rest iväg och typ jobbat inte hemifrån då med bilder. Och då har jag blivit så frustrerad när jag inser att typ jag har glömt plattan eller någonting. Så typ i somras så hade jag ett stort jobb som jag skulle redigera. Egentligen så räcker det om jag ska redigera bloggbilder. Det är samma problem där. Bara, har jag ingen platta? Var tvungen att typ bara på Facebook. Är det någon som har en platta? Jag vet inte. Jag kan inte jobba. Jag vet inte vad jag ska göra. Så att, det är något som saknas. Ja. Så att jag lyckades fixa det den gången. Så jag fick låna den i alla fall. Så. Men grejen är så här. Man är så van vid musen. Så man inser inte att det är så mycket enklare. Det skulle bli så mycket bättre för en om man hade en platta. Om man redigerar mycket. Det har du fått några reaktioner på videon du har gjort? Jättemycket. Ja. Positivt. Mm. Ja, folk som bara, men jag kanske borde faktiskt testa platta i alla fall. För det kan vara lite krångligt i början. Det är en stor svart fyrkant som man ska med en penna, och man vet inte riktigt hur. Är det enkelt att komma igång? Jag tycker det. Alltså, men då är ju det att man ska lägga undan musen. Och verkligen lägga undan den. Och inte fuska. För det är det som många gör tyvärr. Bara, men efter 5 minuter, det gick inte bra. Jag orkar inte, jag tar musen. Men det är det man inte ska göra. Lägg undan musen, kör plattan, kör stenhårt, och sen så bara sitter det. För mig så tog det någon timme kanske. Så var det. För det är en naturlig rörelse. Men vi skriver på papper, vi gör ju mycket för hand. Så det, man kommer in i det väldigt snabbt. Ja, vi pratade med Benke här tidigare från Wacom. Han pratar ju framförallt mycket om ergonomi också. Ja, att det är snällare. Nej. Men precis. För att när jag satt med musen, man får ju extremt liksom ont i handleden med att sitta och spänna sig hela tiden. Mer statiskt. Ja, precis. Det blir naturlig rörelse. Precis. Ja. Och du har ju stått och pratat med en massa folk där och kommer kanske vara kvar på mässan en liten stund till. Vad tar du med dig från årets fotomässa? Alltså, jag har precis kommit hit. Ja. Nej, men vad skulle du vilja ta med dig från årets fotomässa? Nej, men jag tycker det är jättekul att komma hit för att träffa kända ansikten och liksom prata med folk som jag inte träffar vid andra tillfällen. Liksom nätverka och hänga med folk. Så det är därför jag är här och tycker det är kul. Mm.
Och med det tackar vi dig, Elin. Tack. Tack för att du kom hit. Tack för att du fick vara med. Och vi uppmanar er att kika in på vår hashtag #ScandinavianFoto om ni vill ställa några frågor till våra kommande besökare. Och även komma ner hit på fotomässan och snacka med Elin och andra utställare och produktexperter. Riktigt bra tryck här, så kika ner till Älvsjö om ni har möjlighet. Tack Elin. Tack. Egentligen så ser jag nog faktiskt framför mig alla Photoshop-funktioner när jag är ute och fotar. Bara, det här ska jag göra med himlen sen när jag kommer in och det där ska jag justera färgerna. Bara för att ja, men det är som sammansvetsat för mig. Det är verkligen, man kan inte göra det ena utan det andra, utan det är de två tillsammans. Jag tycker att man ska fota på som en galning. Jag tycker inte att man ska tänka för mycket kanske, utan faktiskt man fokuserar mycket på att foto är kul och att hur mycket man vill göra det här, och sen så kommer resten komma av sig själv, för det är så det har gjort för mig i alla fall. Att fota mycket, ha med sig kameran, jobba, ta mycket bilder och sen sitta och kolla på dem i datorn och se liksom, vad var det som gjorde att den här bilden blev bra och vad var det som gjorde att den blev dålig, och sen kan man ta med det vidare när man är ute nästa gång. Alltså jag brinner ju för det här, och att gå ut och fota på känsla, det är ju det som gör att man mår bra och det är det som gör att man blir glad och känner att det är skönt och kul att fota. Men det är också det här att utmana sig själv och vilja bli bättre och det, alltså att lära sig. Och jag vet ju själv hur jag känner när jag lär mig nya saker och när jag inspireras och det vill jag dela med mig av till andra. Jag vill att andra ska känna precis den här starka känslan som jag gör, och jag blir ju galen nästan när jag känner att ja, men jag kan ge dem det, och när jag ser vilken reaktion det här som jag har att ge får hos dem. Alltså det är bara helt underbart, det här utbytet som man får med sina läsare.